Very beautiful out here actually, sunny weather. We have a beautiful highway to stand at. Bring back memories. I've been driving my Lexus for a couple of days. Not been at the side of the highway for a while. Which is nice. And we have arrived in typical Bmw style. Oh, a really nice 7 Series actually. I think we found heaven. It looked like a fucking showroom, this parking lot. Varför vi ställa oss vad som helst nu? Ja, jag tror det. Okej. We got an awesome 458 outside the hotel, which looks just amazing. Normal Ferrari spec red, and actually an M5 competition. And then we have one of the guys who are actually going on this one, which has a beautiful individual brown color on his M4. It looks really cool. Då chillar med vin i handen. Och det kommer ju kramvirus. Är vägarna bra i Göteborg? Nej, de är inte då. Inga storstäder har bra väder. Du hade sett med din här kramvirus. Ja, jag tror också det. Malmö också katastrof. Alltså jag tror fronten har slagit i och skit. Sen att den är så jävla hård också. Inte så illa skulle jag inte säga, mitt i Malmö. Man får bara ta det försiktigt med buppen. Fast han är också jävligt låg. Ja, det är det, man ska bara ta det försiktigt. Alltså den karossen är så jävla snygg. Ja. Ni gillar M4? Alltså karossen är så snygg. fort jag såg bilderna på den skulle komma ut. Ja. Kess alltså. Karossen är fet som fan. Vill ni ha det? Nej. This is the smallest fucking door I ever seen in my entire life. For Japanese restaurant, look at this. Can't even get in it. RCGB Racing. Vi startar kvällen med Argongatan 22. Ja, han ringde också. Han fick också sms. Tjena! Bojan, Ja? vill ni komma till race eller ni går till... Vi såg smset också. Vi fick sms också. Kan ni komma till race eller ni går till hotellet? Jag ska kolla hur långt det är dit. Vänta, vi kollar. Vänta, hur långt är det dit? Can I bite us? Det var inte ens full gas. I think we found C63 too. Kolla Ferrari utanför hotellet. Oh, beautiful 458 outside of the hotel. No, 488 I think it is. Yeah, FIFA hotel. Ja. Alltså, hade jag haft min bil här? Hell. Det var kallt.
då, därför är också. Did you know you're a baller when you pull up to this and you have an E36 on a toe? Oh my god. Fucking that. Dude, what a fucking baller, dude. What a baller. Helvete, vad fan är det för compact, mannen? Det är de här jävla bilarna. What's in the Bmw? Helvete. Det är den Evon, mannen. Den går så. Den går raket. Alltså? Ja. Suicide Evo. Den här. Celeste, jag gillar dem för fan. Jag med. De är fina. Ja. CLS versus the legendary 5-cylinder compact. I love the MB, but the compact, man. Kanske en 350 till och med. Ja. Den här, jag tror inte det är den här. Den till höger. Den har 800 hästar. Den har jag sett i bilsport. 860 hästar. Ja. They stopped the fun, sadly. Let's get it. Shadow.
så jävla omogen. Det låter så jävla bra. So we actually got a really dumb idea. We're in the parking lot of the hotel. And we're gonna do that. Hear the exhaust of the car. Oh my god. Dude, I thought my Mercedes was loud. That car is fucking nuts. Du bänkar inte 150, du bänkar 40. I feel like I'm editing a gay porno. Alltså, han har inte GPS, jag tror han har den Nokia 100 från 80-talet. Grejen är, det spelar ingen roll vilken telefon han har. Han skulle inte lösa den ändå. Det är prion. Vi har lite... Hästarna biter inte på Jag kan inte. Oh! Jättefint. We had a slight problem here. The place that we're going to is actually fully booked. So we're going back to new missions. Can you swear in Romanian? But Pula! Ja, vi ses i Malmö då. Ja.